Coffee från Östersund. Det smakar ju typ något annat än kaffe. Eller alltså det smakar ju inte som ett sönderbränt kaffe i en sån här inplastad box som man köper på en matbutik. Är det svårare att dricka olyxigt kaffe när man är van lyxkaffe? Så kinkar jag inte. Det är säkert de som är det. För det är typ, alltså det smakar inte samma sak. Det är ju något helt annat. Ska vi se hur dina ägg är där? Aj, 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 aj. Vad säger du? Svårskålade. Nej, gör det. För färska ägg, vi ska köpa en gammal istället. Vad sa du? Gamla? Vi ska köpa gamla ägg. Va? Då fastnar jag aldrig skålet. Hur gamla måste de vara? En vecka räcker. Måste ju lägga dem och vila lite grann. Man ska inte tro att man går och tar de nya äggen. Man har ju en samling hemma. Då tar man ju dem först. De nya äggen lägger man i botten då. Så tar man de gamla först. Just det. Förstår resonemanget. Mm. Jag drack upp en mjölk i... Den hade dock inte öppnats. Men när jag kom hem nu, då var den ju 14 dagar gammal från bäst före. Det var ingen fel på den. En mjölk? Ja. Det är klumpig. Nej, fan, det var ingen konstighet alls. Men den var 14 dagar från bäst före datum. Dra åt helvete. Ja, det gick ju. Men då, jag hade inte öppnat den, så jag öppnade den när jag kom hem igen då. Då drack jag upp den ganska fort. Luktar lite, nej det luktar ingenting, det luktar mjölk. Den där luktar också surt. Alltså det luktar ju mjölk. Luktar på den. Det är det som är problemet. Ja, så om den luktar sådär så slänger du den. Nej. Vi slänger den där också, vi köpte den igår. Ska inte göra det? Ja, vi slänger den. Safe the first. Vi ser hur mycket man, om man sover någon bra natt då. 91 är på sömnskalan. Mycket återställande. HRV 135. Hur var förutsättningarna för sömn här på slottet? Ah, jag sov som en gris. Ah, jag sov riktigt bra. Jag tror att jag inte gnälla på det i alla fall de här kommande två veckorna. Jag tror inte heller. Fasen, vilken ung triskrapare. Det är konstant. 70 år nu. Kolla, det är en ungdom som vinner pengar och så direkt ska de slänga bort pengarna på en resa. 250, det var fan bra det. Och då har ju 200 000 kvar där efter Thailandsresan. Det räcker inte långt för dig i Thailand. Men det är lätt att bränna slantar där då. Du ska ju dit med Ljusberg. Nej, tror inte det kommer bra. Vi ska på OS. Ja, det är viktigare grejer där. Med Hedin. Ska du med kaffe? Det börjar ge sig nu, vet du. Det har inte snöat många flingor i natt, eller? Då kan det vara bra förhållanden. Fan, så nice. Första skidpasset på riktig snö. Blodrött på Wall Street. A-jätten rasade. Media. Nej, jag har dem inte. Men jag har dem i ganska stora i fonden på företaget. Då kommer den uppdateras på måndag igen då. Rätt ner åt helvete. Mm. Hålla igen i helgen då. Nej, det blir att pumpa in mer. Det är väl det man ska göra när det går dåligt. Tror du visste det? Då drar vi från slottet i någonting imorgon. Vi ska, eller jag ska köra intervaller. Ska göra lite lugnare pass bara. Lite åt tröskelhållet. Mer för att få upp lite fart, lite rörelsehastighet. Ska testa vallarna här också. Då. Så ska köra på två olika par och få testa lite grann då. Men innan dess så drar vi tillbaka och tittar på andra avsnittet av jakten på ädelmetaller. Ja, med andra sessionen så åker vi till sprängning då. Vi får hänga med sprängteamet och kika hur de jobbar. Vi kollar. Då får man skita ner sig lite. Fint. Vad är en klassisk gruvlunch då? Ja, en bra fråga. Fryst matlåda i värmeskål. Ingen billig spampizza nu.
Nej, jag vet inte hur mycket det är sånt. Karins lasagne. Ja, kanske det. Köttbullar och potatis och brunsås. Svensk och... husmanskost. Ja. Den här Billys panpizza med choklad på, det är en favorit för dig, va? Nej, det var bara en gång. Finns det så? Jajamän. Chocolock. Riktigt tidigt. Sån skulle man ha haft. Ja, det var ingen höjdare. Det är så svårt att veta om någon efterrätt eller om det var. Ja. Choklad låter lite. Ja, men för här har vi bara 30 meter, 25 meter långa hål. 30 meter ner till, ja, till marken på orten under. Då. Ja. Så att, som är helt vertikala. Och så är det 15 meter brett. Och det här är väl ungefär 10 meter långt också. Så då när vi spränger det här så är det väl lite drygt 10 000 ton i, eller runt 10 000 ton i en och samma smäll. Men det kan ju vara som jag sa, härifrån 20-30. Och fram dit. Ja, härifrån och fram dit. Och så blir det rätt ner. Ja. Hur lång tid tar det att göra en sån här då? Säg att det är 150 timmar, 200 timmar att borra det. Och så sen laddar vi allt det här på 10-20 timmar. Men här kan du ju se ett hål. Jävlar. 30 meter. Testa att kasta ner telefonen. Ja, se om den håller. Skapliga riggar om man ska borra ner. Ja. Hur långt djup går det borra om som längst? Men jag tänker när man prospekterar och jaha, letar det, ja, efter... Ja, då kan du ju borra... Du kan borra över en kilometer också. Men det är ju som sagt, även där hålen kröker sig som här. Så att borrar du så långt så du kommer ju... Du kanske är 50 meter fel mot där du siktade på. Ja, så just långa det. Hål. Ja. Tjena. Tjena. Så just nu är det laddning som pågår här. Hur går det till? Så kör man ner en tändare med en booster då. Det är en eltändare den här då. Och nu är den ju instoppad i primern här. Och det är ju för att tända igång. Man det är en skaplig spännande. Men att just det här sprängämnet i sig är ju väldigt, det är trögt att starta. Jo, så att man behöver en... Så det är inte fart om en tändsticka. Ja. Det behövs lite mer. Och när ska den här sprängas då? Onsdag. Natten mot torsdag är det väl sagt nu. Så vi ligger bra till med den här? Ja. Vi började ju gå. Nu är det lite... Det är något småstrul med det där hålet bara. Och för det är ju 30 meter ner då. Då är det ju... I taket där så kommer ju en del av de här hålen ut. Mm. Och de som då bara är igenom där är ju precis som du sa. De här blåa... laddstoppen som man sen fyll grus på för att få sprängkraften kvar, ja, in i berget, ja, också. Ska vi gå och kolla på S7an eller? Jag vill skita ner mig första gången. Så nu ser jag ut som en riktig gruvarbetare. Det här momentet är ju annars jättebra om man hjälper till med slangen som då ligger på marken. Ja. Om man då hjälper till att dra den då blir man jättesmutsig. Ja, det har ju varit perfekt. För jag har haft en gång helt rena kläder och så får jag på en sån här laddning och så kommer upp och så bara, det här är ju, ser ut som jag jobbar i 10 år. Ja. Ja. Nu ser det ut som att vi är riktiga nybörjare. Ja. Så här har vi en öppen pall då. Så som det ser ut sen när vi alla står ute. 30 meter är det från sula. Så det är 25 meter där vi har bara hål. Ja, stor jävla. Bara. Ja, det är lite annat. Sprängning, lite fräna grejer. Ska jag haft en kamera när det smäller? Ja. Hur kallt blir det då? Idag är 8-5 lördag, 7-3-16-17-17-11-19-5. Oj. Nej men vad fan, 2019, men det är helt lugnt. Det blir bättre på helgen sen. Ja, sen ja. Det blir en liten köldknäpp. Torsdagen blir riktigt kall, ja. Är det kallare nere i byn eller? Jo, här kan det vara lite varmare. Sen kan det vara blåsigt först. Det är det som är något. Ja grabbar, nu är vi på YouTube. Ja, nu är ni på YouTube, ja. Ja, sen nu måste ni hem och kolla på YouTube sen. Oj. Det är det här som betalar allting. Ja. Det är bra. Boliden står ju där med. Det är min partner. Är det det? Jajamän. Okej.
De får ni putsa upp extra. De ja, de nej, måste vi, synas. Jo, men de har nya skyltar. De har nya skyltar till och med. Vi fick ta och riva bort alla gamla. Ja. De hade 20 gamla. Jaha. Nu har de fått 10 nya. Ja, du ser. De fick inte 20 nya, eller? Nej, 10 är det. Ja, du ser. Nej, det blir bra det. Tjena. Känner du den här killen? Nej. Vi har inga juniortävlingar. Det här är seniortävlingar. Ja, jag åker hem, ja. Nemi-chefen kom upp till stadion. Kolla så det var bra. Bra fäste. Nej, han sa ju att de hade kört någon långspår här också. Ja, jag hörde det. Jag träffade Mats. Ja. Det blir svinbra ju. Ja, fan. Lind bröt ihop direkt. Hon gav sig direkt. Fan. Nej, bit ihop! Jag vet inte hur bra det är. Ja, jag testar. Ja. Men det blir bra där. Ja. Det är alltså småsäpper lite grann, men det är mer. Ja. Nej, men kör så här. Vad kör du för något då? Nej, jag kör 4 gånger 3,75. Ja, just 2 gånger på varje bar. Men jag tyckte de här kändes nästan bättre. Ja. Men det kändes som att de låg i lite grann fram till. Ja, just. Nej, jag kan ju dra till dem lite. Snackade med Murtan så för 10 dagar sedan eller för 6 dagar sedan så var det helt grönt här. Och nu är det riktigt vinterlandskap och 7 minus ute och hela 5:an är ordning gjord med konstsnö. Plus att det går att åka natursnöspår också. Så att, vilken vinter att komma till. Det blir fint att vara här i ett par veckor. Kul för Murtan att få visa upp det här i Gällivare. Ja, verkligen. Malmtåget själv får visa upp. Trivs hemma i kylan. Jag tänkte när det blir 20 minus nästa vecka, han kommer fortfarande tjusa underställ och inte känna någonting. Ja, där ligger man i lä. Fan vad lugnt det är. Det... Nej, han är strong alltså. Han behöver inte akklimatisera några luftrör han eller? Vad är det för fågeln sitter där? Uggla. Sitter där och göttar sig. Sitter och håller koll.